Joel, efter den här säsongen så avslutar du din hockeykarriär. Berätta om beslutet. Det har varit en process under säsongen här. Där man liksom har funderat och tänkt och försökt blicka framåt lite hur man känner för framtiden. Och då har jag landat i att jag känner mig klar efter den här säsongen. Och nästa steg blir ju liksom att man är supertaggad för det som är kvar här, verkligen. Du berättade för hela laget i morse. Hur var det? Ja, det var känslosamt. Självklart, det är mycket känslor att hantera. Och man har inte sagt det till så många högt och sådär. Så det är klart att det är mycket att hantera för sig själv. Och även många som man har en relation till väldigt många år tillbaka. Och sådär, så det är klart att det kändes. Och samtidigt som att det var skönt att vara ärlig liksom, i situationen. Och få berätta hur man känner och hur man ser på saker och ting. Hur ser du på resten av säsongen som är kvar nu? Ja, men det känns väldigt inspirerande att ha 10 matcher kvar. Och ett slutspel. Det är tajt i serien, så att självklart behöver vi vinna matcher. Men sen den här känslan av att man går in i den viktigaste delen på säsongen är väldigt inspirerande. Och självklart med den situationen jag är själv nu då, så... Jag är ruggigt taggat och ska verkligen gasa hela vägen här.